Idag ska jag visa er ett radhus som är både rymligt och dessutom renoverat. Det ligger bara två hus härifrån. Det här är det gemensamma poolområdet och i närheten har vi gott om service, bland annat köpcentret Habaneras. Följ med mig! Varsågoda och stig på! Bostaden består totalt av 4 sovrum och 2 badrum. På nedre plan så hittar vi vardagsrum och kök. Vi har 2 sovrum och det ena badrummet. Här ute så har vi som ni ser en väldigt mysig uteplats i L-form. Och en trappa upp så hittar vi den här härliga takterrassen. Och här finns det även en separat del där du hittar 2 sovrum och 1 badrum. Om du tror att den här bostaden kan vara någonting för just dig, så tycker jag att du ska höra av dig till mig. Välkommen hem!